Kenneth Andersson och Jesper Blomqvist. Välkomna. Tackar, tackar. Men nu är ni inte här för att tävla för egen vinning idag, utan ni är här för att tävla för vilka då? Rädda barnen. Rädda barnen? Ja, ett projekt som heter High Five. Varför känns det här High Five extra angeläget för er? Ja, men det är klart, alltså just med barn och ungdomsidrott, vi kommer ju därifrån båda två, och vi har nu barn båda två också som är inom det området. Alltså det är ju en otroligt viktig grej för oss. För mig har det betytt otroligt mycket hela livet. Och jag vet, även om man inte blir en proffsspelare eller liksom tjänar pengar, så är det en otroligt härlig, viktig del av ens liv som kan ge en väldigt. Och då är det viktigt att det sköts på ett bra sätt också. Vem av följande har aldrig spelat allsvensk fotboll i IFK Göteborg? Glenn Holm, Glenn Schiller, Glenn Strömberg eller Glenn Close? Vilken av följande städer har flest invånare? Eskilstuna, Jönköping, Karlstad eller Stockholm? Vad är spam? Elektronisk skräppost, hitlåt, hästsjukdom eller hårbalsam? Vad bygger den med överdrivna förhoppningar enligt uttrycket? Luftfuktighet, luftmadrasser, lufttryck eller luftslott? Vilket av följande länder har inte arrangerat VM i fotboll för herrar? Som ni märker så är det en del frågor om fotboll. Mm. Tack för att ni är här. Tycker jag är jättebra. Sverige, Sydafrika, Norge eller Argentina? Det är fråga nummer 6 som lyder. I vilken av följande filmer försöker katolska präster driva ut en demon ur en besatt flicka? Är det Poltergeist, Exorcisten, E.T. eller Terror på Elm Street? Vilket av följande lag spelar fotboll i Serie A och har sin hemmaarena på Sardinien? Benevento, Sampdoria, Cagliari eller Sassuolo? Sassuolo. Och nu undrar jag följande. Vem av följande har aldrig varit med i Killinggänget? Henrik Schyffert, Johan Reborg, Alex Schulman eller Robert Gustafsson? Och jag undrar, vilket land i Sydösteuropa vars självständighet är omtvistad har en flagga med landets karta avbildad? Makedonien, Slovakien, Moldavien eller Kosovo? Och därmed var så matchen över för ikväll i alla fall. Nästa gång vi ses blir på måndag 7:30. För imorgon så blir det träningslandskamp på TV4 mellan Sverige och Danmark. De behöver ju också värma upp lite grann inför VM. Men när vi ses på måndag, då kommer alltså Kenneth och Jesper tillbaka. Och nu blir det en annan tuff match här i TV4, nämligen finalen av Let's Dance. Mycket nöje framför den. Och på återseende. Adjö.